Den här filmen är ett svar på en fråga från kommentarsfältet från en tidigare film, nämligen vad kan man förvänta sig av HLR på sjukhus och vad innebär det att sätta noll HLR på en patient? När det gäller vad man kan förvänta sig av HLR på sjukhus så kan man gå tillbaka till den registerdata som finns. Yes. Och för hjärtstopp utanför sjukhus som vi tidigare har pratat om så vet vi att överlevnaden i många länder ligger på cirka 11 och den gör, gör den i Sverige också. Det finns en hel drös med registerundersökningar eller registerstudier om hålar på sjukhus och ofta så landar man på en överlevnad kring 20-22 Datan från hjärtstopp utanför sjukhus är ofta ganska bra. Men datan från hjärtstopp på sjukhus är fullkomligt värdelös, vilket gör att man inte kan svara på frågan hur går det för patienter som får HLR på sjukhus bara genom att säga 22 procent. Och varför tror du att den datan är dålig, Robin? Därför att det är en otroligt heterogen grupp. Ett väldigt brett panorama från folk som får ett kort ventrikelflimmer på angiobordet till folk som är inlagda med ett, med ett antal kroniska sjukdomar och är otroligt sköra. Ja, det beror såklart på vilket sjukhus man är på. Är man på ett litet geriatriskt sjukhus så kan man tänka sig att det inte går så himla bra. Eh, är man på ett sjukhus som är väldigt subspecialiserat, gör mycket invasiv verksamhet, kan man tänka att där är resultaten bättre. Vi kan alltså inte klumpa ihop dem till en siffra. Den siffran är liksom inte heller inte vägledande i om man ska göra holär eller inte. Det för oss in på vad den här filmen ska handla om, nämligen behandlingsbegränsningar. Och det är ett jätteviktigt beslut som man ska ta ställning till för varje patient, varje dag. Varför tror du det görs så sällan och varför tror du att vi är dåliga på det? Kanske för att man kommer undan med det, eller för att det är obehagligt att konfrontera Patienters och kanske sin egen dödlighet. Ja, det känns ibland lite som att vi tror fortfarande att varje patient har en patientansvarig läkare och att det då är någon annan ska, som ska ta det beslutet. I realiteten så finns det inte alltid, eller kanske till och med väldigt sällan, en ansvarig behandlande läkare. Och därför vänder vi oss i den här filmen till dig som lyssnar att tänka efter varje patient som du rondar eller träffar. Har man tagit ett aktivt beslut? om behandlingsbegränsningar. Gynnas patienten av att tas till IVA om de försämras? Ska vi starta dialys om de får akut njursvikt? Ska patienten tubas eller inte? Alltså insatser där en kollega som kommer senare och kanske inte har fullt informationsunderlag måste agera fort. Då ska vi ha tänkt till före. Okay. Nu ska vi titta specifikt på HLR, för det är detta vi talar om nu. Och eh, som bakgrund till det så vill jag reflektera lite över det här gänget. Vad har Grace Anatomy med det här att göra? Förväntningar. <laughs> Precis! Förväntningar. Framförallt, vad kan man förvänta sig av HLR? Och du refererade en tidigare en berömd studie. Var det en sån här julartikel? Nej, det är det faktiskt inte. Men man har, man har gjort om den på sistone där man faktiskt tittat igenom alla säsongers Grey's Anatomy på, på DVD och kommit fram till en genomsnittlig överlevnad för hjärtstopp på sjukhus. Så jag tror att det är 70-80% eller någonting sånt där. Markant högre än verkligheten alltså. Men det kan vara den enda referenspunkt våra patienter eller deras anhöriga har när vi pratar om HLR. Så att om vi går vidare bara till hur du tänker kring HLR, Robin. Det första man får funderar på är sannolikheten att de överlever HLR. En del patienter har så omfattande kroniska sjukdomar eller ett så våldsamt akut förlopp att vi av erfarenhet vet att HLR mycket, mycket sällan leder till att hjärtat går igång. Vad är då kvaliteten på den överlevnaden kan man ju också fråga sig. Så att vi räddar någon till livet? Men det är en patient som kanske får leva ut sina sista dagar på IVA. Det är kanske är en patient som är dödssjuk i en annan sjukdom så att den överlever i en vecka och har extremt ont av sina revbensfrakturer. Och vi får inte glömma att ett hjärtstopp väldigt snabbt kan leda till bestående hjärnskador och det har stor inverkan både på livskvalitet och vad det innebär att rehabiliteras efter. Sen tro, tror jag inte att det här är det som de flesta tänker på när de tycker att en patient ska ha noll HLR. Det som vi inom sjukvården mest oroas över, eh, är min känsla i alla fall, du får säga emot mig här med jag har fel, det är att eh, efter att ha bevittnat återupplivningsförsök på äldre sköra patienter och har sett hur låg sannolikhet det är för att få igång dem och dels hur våldsamt det är, tänkt igenom ifall detta är ett värdigt avslut på livet, har man kommit fram till att nej, det är det inte. Om man frågar narkosläkare eller kardiologer eller personal som jobbar med det här regelbundet, kan du tänka dig att utsättas för det här om du är äldre och skör? Och det genomgående svaret av det är nej, det vill vi inte. Nej, men du skulle vilja att jag defibrillerade dig ifall du fick ett VF framför mig när du är 80 år gammal och pigg. Så att, liksom, kommer alltid tillbaka till ett depends. Som vi förbannat ska koka ner till en enda journalpost. Håller, ja eller nej. Så det är ett binärt beslut. Men det är ett mm. binärt beslut som vi omvärderar ja. från dag till dag. Men du har alltid rätt att säga it depends om du står där mitt i natten och patienten får ett hjärtstopp av en anledning som du tror är behandlingsbart. Man får alltid ändra sig om man tycker att det är motiverat. På samma sätt som det är okej okay att avstå från HLR även om det inte finns ett noll HLR-beslut om man tycker att det är utsiktslöst eller oetiskt. Alltså, när vi tar ställning för eller emot det stora ingreppet HLR så gör vi en sammanvägning av ett och två Sannolikheten att de överlever och vad vi förväntar oss att den överlevnaden innebär. Lite som en sidonotering här också får man ju faktiskt ta in resursutnyttjande. Jag tror inte att det är en stor fråga. Det tar inte jättemycket resurser att springa på de här larmen. Nej. Sen är det då de enstaka som kanske överlever något dygn och kräver intensivvård. Ja, det är en ganska vanlig patientgrupp på IVA. Men de är ju där för behandling, observation, utvärdering och visar det sig sen att de inte har en prognos så avslutar vi. Det är ett reellt resursutnyttjande. Men också en av orsakerna till att vi har intensivvård. Sen så som vi pratade om i den tidigare filmen så är det väldigt sällan, i Sverige i alla fall, där vi skapar situationer där patienter hamnar i permanent vegetativt tillstånd. Speciellt när det gäller den äldre patientgruppen. Mm. Om vi börjar att fundera kring den här punkten 1, sannolikhet för överlevnad, så är det ju väldigt komplext beroende på dels den akuta sjukdomen, dels den kroniska sjukdomen och dels var patienten befinner sig. Så att vi kommer att försöka förenkla det lite här, men vi kan ändå säga att det finns saker som bidrar till överlevnad och god kvalitet på överlevnad. Och det finns saker som, går, som bidrar åt motsatta hållet. Och i extremerna av de här förenklingen har vi då på sidan där det går bra en tidigare frisk patient som befinner sig på angiolabbet med en STEMI och i samband med reperfusion så får han en arytmi som deffas och då går det i de allra flesta fall bra. På den andra extremen kan vi tänka oss en 300 år gammal patient som känner att det är dags och att kraften liksom gått ur honom. Och han har haft ett par strokes som har gett honom en väldigt handikappande expressiv afasi. Men det hemtjänsten på just hans planet blivit osäkra och skickat in... Nörd. <laughs> just, just det. Mm. Eh, så på det här kontinuumet då kan vi börja med till exempel övervakningen och då är man extremt väl övervakad på Angiolab under procedur och på en geriatrisk avdelning så är man inte särskilt övervakad. Däremellan så har vi, i alla fall här i Lund, ett system som heter NEWS. Och det står för National Early Warning Score och det är ett system som vi använder för att systematiskt värdera vitala funktioner och fånga upp försämringar av patienter. och Det är någonting som vi kan ordinera hur många gånger per dygn det ska göras. Ordinerar vi news så är det för att vi vill leta hur patienten mår. Ja, och dels hur rädd man är för att den ska bli ännu sämre. Om vi är oroliga för våra patienter så kan vi koppla upp dem i kontinuerlig övervakning, förutsatt att vi är beredda att agera på informationen. Det är på våra telemetriplatser och det har vi ett antal olika runt om på sjukhuset. Snabb respons. Absolut en bidragande orsak till att man reder ut det här. Men det säger också någonting om att uh, detta är en patient där vi tycker det är etiskt att satsa om de försämras. Det är patientens mm. egna förutsättningar som avgör vilken övervakningsgrad som är rimlig. Men det är också vad som avgör om de kan överleva HLR. Och då har vi deras komorbiditeter där hög ålder, spridd cancersjukdom, hjärtsvikt ligger på sidan med dålig prognos. Och inte minst demens. De kanske är fullt hjärtfriska så att de går igång men de har absolut inte förutsättningar att klara av en rehabilitering efter hjärtstoppet. På andra sidan så har vi de som är fullt friska. Och sen den tredje faktorn man skulle kunna ta upp är den akuta sjukdomen. Är det en patient som kommer in med något reversibelt, till exempel en propp i hjärtat, en hjärtinfarkt. Eller så kan det vara en patient som har en fulminant septisk chock med vasoplegi. Båda dessa patienter kan få hjärtstopp och finns det inget annat som talar emot så utför vi HLR. Men chansen att det ska lyckas skiljer sig markant. Okej, okay. hur gör man då? Om vi föreställer oss att vi är på akuten med en patient med de sämsta av förutsättningar för att klara är Så ska du kommunicera det här till dottern som följer med in till akuten. Hur lägger du upp det i samtalet? Eller till patienten. Är de kommunikabla så är det i första hand till dem man vänder sig. Jag börjar beskriva sakerna vi ska göra. Full omvårdnad, antibiotika, smärtstillning. Samtidigt försöker jag skapa mig en bild av hur den här patienten har varit i sin hemmiljö när de mår som bäst. Och, och inte minst vad deras egen inställning är till åtgärder i livets slutskede. En del patienter uttrycker eller har uttryckt väldigt starka åsikter och det är viktigt att respektera dem. Sen går jag in på att vi som läkare eller sjuksköterskor eller personal på sjukhuset inte vill göra någonting som skadar patienten eller inte är dem till gagn. Och sen försöker jag förklara det vi har gått igenom här, om vad det innebär med HLR och vilka förutsättningar de har till ett självständigt liv efter, om det skulle komma till det. Och jag förklarar att beslutet att avstå från HLR inte har någon inverkan på hur aktiv övrig behandling är. Ja, för det allra mesta så brukar folk inte motsätta sig det här, anhöriga framförallt när det gäller äldre patienter. Många äldre har uttryckt någonting i form av jag vill inte hamna på långvården, jag vill inte bli ett kolli beroende av andra. Och det är det vanliga skulle jag säga. Det man kan hamna i ibland är att det här känns som ett väldigt, väldigt tungt beslut för den anhöriga och som säger någonting i stil med att jag måste diskutera det med mina syskon eller liknande. Och det ska man ju lämna utrymme för såklart, men samtidigt inte lägga det beslutet på anhöriga. Eller på patienten för den delen. I grunden är det här ett medicinskt beslut som så lång utsträckning som det går ska fattas i samråd med anhöriga och med patienten. Men i slutändan så är det vårt beslut och det är vi som avgör om vi gör HLR. Och på ett finkänsligt sätt så är det också en sak som jag ser till att förmedla till patienten. Beslutet är upp till den i slutändan, den som eventuellt ska göra HLR. Och eventuellt du då om du är på avdelningen. Men man ska ju givetvis i största möjliga mån diskutera med patienten med anhöriga och om det finns en patientansvarig läkare på till exempel onkologen eller på lungmedicin eller något sånt där. Men det är ju inte alltid praktiskt genomförbart, men det ska ju vara ambitionen i alla fall i en idealvärld. Och då får man göra så gott man kan